Stop. Och då är det väg i det första försöket. Det börjar med galopp för nummer 5, Julia Kaulitz, som är borta. Galopp också i inledningen för nummer 3, Marnie Ljung, samtidigt som nummer 7, googlat han om täten. Och galopperar också in i första sväng nummer 6, Fons Hansund. I den första svängen, klar ledning för nummer 7, Googla, som har en bit ner till de övriga. Nummer 4, KJ's Crazy Lady, följer bakom i andra spår. Fram där invändigt nummer 1, Ave Maria, och nummer 8, Star of Family. Fram i täten är nummer 7, Googla, som är uppe för att passera 500 meter, kommer till halvvarvet, gör det på kilometertiden en 14,5. Ganska så splittrat fält med 1500 meter kvar, med som tvåa, nummer 4, KJ's Crazy Lady. Ett av Maria följer som tredje, som fjärde nummer 8, Star of Family. Sedan är det en stor lucka ner till klungan där bakom. Där 9 X-Flash Homeline följer i invändigt läge. Har snett på sin utsida där bakom nummer 2, Shelly and Fraser. Som jobbar som första i andra spår, tvåa i andra spår. Där finns nummer 14, Umbria, tredje ytter, 5 Valnes, 15 Valnes Chili. 1000 meter, 15,3, med nummer 7, Googla i täten. Har vi attack via tredje spår med varvet kvar. Kommer ifrån nummer 12, Hilda Nalan. Längre ner hittar vi fältet nummer 15, Valnes Chili. Liksom nummer 6, Fons Hansund, som avslutar i andra spår. Nummer 7, Googla, som leder ut på den sista bort till långsidan tillsammans med Claes Liljekvist. Följde bakom han 4, KJ's Crazy Lady. I andra spår ett av Maria, provar längre ner 12, Hilda Nalan. Har jobbigt i nuläget. Nummer 2, Shelly and Fraser, tvåa i andra spår. Följde sin tur ut av nummer 14, Umbria. 600 meter återstår, nummer 7, googlade fram i täten. Snett på utsidan där är nummer 1, Ave Maria. De provar längre ner nummer 2, Shelly and Fraser bland annat. Men det är nummer 7, googla, som leder med 400 meter kvar. Fram där invändigt nummer 4, KJ's Crazy Lady. Följ där bakom också utav nummer 8, Star of Family, på gång också nu nummer 2, Shelly and Fraser. Luckan för nummer 4, KJ's Crazy Lady vid upploppets början. Längst till vänster kommer också nummer 15, Valnes Chili. Invändigt nummer 7, googla med grepp kopplat här för nummer 4, KJ's Crazy Lady, som har 100 meter kvar till mål. 8, Star of Family, provar att utmana, men det är seger för Robert Berg, 4, KJ's Crazy Lady.